Hej och välkomna till Parasport Sverige. Vi ska ha ett samtal här om hur vi får mer parasport i hela Sverige. Med i samtalet är Åsa Linares Norlin, ordförande i Parasport Sverige, och Emma Hult, ordförande i civilutskottet i riksdagen och idrottspolitisk talesperson för Miljöpartiet. Själv heter jag Per Lagerström och jobbar på Parasport Sverige. Åsa, om jag börjar. Vi har tagit fram ett parasportpolitiskt program. Varför har vi gjort det? Vi gjorde det i samband med att vi gjorde en utredning för ett antal år sedan där vi tittade på faktorer som på olika sätt kan underlätta eller försvåra vägen in i ett aktivt liv. Och det ska vi återkomma till och bena ut i olika delar. Om du, Emma, tänker på parasport, vad har det betytt för dig? Har du några sköna minnen från parasport som du bär på? Ja, men det har jag. Alltså det första man tänker på är ju såklart alla framgångar som vi har haft. Alltså alla fantastiska idrottare som man har fått följa och också glädjas med när vi har nått framgångar. Men som i alla fall jag som idrottspolitisk talesperson vet, så behövs det ju en bredd för att vi överhuvudtaget ska nå en elit. Och det är ju grundläggande. Tre sådana där tydliga minnen från mitt liv. Det första är nog från skolidrotten. Där vi hade en kille som hade nedsatt synförmåga. Och vi spelade innebandy med en boll som lät. Och det är mitt första så här minne av att fantastiskt, det funkar. Det andra är en kollega vars bror förolyckades på en arbetsplats. Och sedan blev parasportsaktiv och har tagit också medaljer. Och har varit för mig en sån här, det är ingenting omöjligt, allting går. Men vad orättvist är att man måste vara så extremt envis och stark som han var för att också lyckas efter en sån olycka. Och det sista är nog verkligen när vi var med riksdagsgruppen, Miljöpartiet, ute på Bosön och fick prova rullstolsbasket. Jag har ju en idrottsbakgrund, men det var något av det jobbigaste jag har gjort. Och det var också så roligt. Alltså det var så mycket glädje om man insåg att det är klart att vi kan idrotta precis tillsammans, allihopa. Det går. Så det är väl de tre sakerna som jag egentligen... Sen finns det ju så många fantastiska idrottsutövare som är förebilder och framgångsrika. Men som sagt, det finns ingen elit utan bredd. Och det är väl bredden som är det viktigaste att vi också skapar förutsättningar för framåt. Det resonemanget ställer vi upp på, eller hur? Visst hänger, det gäller att få den här kopplingen mellan bredd och elit också. Ja, men jag tänker det också. Vi har ju gjort några sådana här samtal under dagen redan. Och hela tiden så återkommer vi till den här kedjan som behöver hänga ihop. Och just bredd och elit är ju verkligen avhängiga av varandra. Mm. Vi har som sagt ingen elit om vi inte har någon bredd. Men vi har heller ingen bredd om vi inte har någon elit med förebilder. Så att det verkligen behövs både och. Mm. Jag kan bara göra en egen reflektion också, att när man själv är idrottsutövande och man skulle gå från bredd till att faktiskt bli mer, liksom, på en högre nivå. Att sen fanns det för mig inget naturligt steg tillbaka till bredden. Nej. Och den tänker jag också, det är ju en hel, alltså, man ska kunna utöva fysisk aktivitet hela livet. Just det. Och där har vi liksom brett så mycket att jobba med. Mm. Att det ska vara också, att det ska finnas möjlighet att gå mellan de olika, beroende på var man befinner sig i livet. Vi använder ju ofta metaforen trappa, men vi tänker oss ju bara att vi går upp i den. Det är ganska viktigt där också att kunna ta ett kliv tillbaka för det som passar en beroende på var man befinner sig i livet. Apropå befinna sig i livet så ska vi lyssna på lite parasportare och lite hur de beskriver utmaningar och förutsättningar. Vi börjar med Agneta Rothammar i Tyresö som beskriver hur hon hittade sitt skin men vad som finns för utmaningar kvar. Hej, Agneta Rothammar heter jag. Jag bor i Tyresö, lite utanför Stockholm. 2012 så blev jag dålig och trodde att jag aldrig mer skulle få åka längdskidor. Men på Start Impossible Camp i Östersund i januari 2019 så fick jag äntligen komma ut på snön igen. Jag fick åka sitski på längden. Det var magiskt härligt, en underbar känsla. Och sen tänkte jag att ja, nu så kan jag börja åka i någon klubb när jag kommer till Stockholm hem igen. Men det finns ingen klubb här. Så jag hoppas verkligen att det kan bli en klubb framöver för mig så att jag kan vara med. Hej! Man bor i Stockholm, Agneta bor i Stockholm, testar i Östersund, hoppas kunna göra i Stockholm, det finns inte. Hur ska vi komma åt det här? Och det är ju inte ett problem, tänker jag, bara för Stockholm, utan det är hela landet. Och i Stockholm kanske förutsättningarna i alla fall är bättre med tanke på att det bor fler människor här totalt sett. Jag tänker i grunden att alla idrottsföreningar
borde se att alla ska kunna utöva idrott i deras förening. Och att fler borde bredda vad man håller på med. Men det är klart att det finns idrottsföreningar som har provat det och så har det inte kommit några deltagare. Mm. Och då är det ju såklart att man känner en satsning. Har vi verkligen försökt? Och så blev det ingenting ändå. I grunden tror jag det här handlar om hela samhällsperspektivet. Alltså det är ett lika rättsperspektiv. Det är lika rätt till fysisk aktivitet att kunna utöva en idrott. Och då blir det ju ett hinder när det såklart inte finns en förening eller att ingen av de andra skidklubbarna ens kan erbjuda den formen av aktivitet. Mm. Och det tänker jag att det behöver man prata om också ur ett samhällsperspektiv, hur vi lyfter de här frågorna för att också fler ska ha möjlighet att vara aktiva. Vad säger du, Åsa? Är det här överhuvudtaget en politisk fråga eller är det någonting för idrotten att lösa själv? Vad kan den politiska styrningen bidra med? Jag tror ju att det behövs både och i det här. Därför att jag tror att det är ju igen den här kedjan. Vi kommer tillbaka till den. Därför att jag tror att det finns, precis som Emma var inne på, det finns många föreningar som tänker, jo men det här vill vi starta. Och så sätter man upp en lapp på ICA och så tror man, för det funkar ju när det gäller vilken annan idrott som helst. Nu kör vi fotboll för pojkar födda 98, så sätter man upp en lapp och så rösar in pojkar. Eller flickor för den delen, om det är det. Men personer med funktionsnedsättning funkar inte så. Det är mer handpåläggning. Man får åka till habiliteringen, man får gå till särskolan, man får göra de här insatserna. Och här tror jag att, jag ser ju också att behovet av att det finns det här fortsatta kompetensstödet inom idrotten när det gäller parasportfrågor, där vi vet hur den här kedjan ser ut i lite större utsträckning kanske än idrotten i stort. Så där tror jag tror att det som jag tycker är så bra, det Emma säger, det är ju just vikten av den här att alla har rätt. Mm. Alla har faktiskt rätt. Det är ingenting vi kan tulla på. Och det är det där vi på något sätt behöver komma åt, de där kärnvärdena. Men hur gör vi då? Vilka är alla? Mm. Hur ser våran förening ut? Har vi personer med funktionsnedsättningar, annan etnicitet, annan sexuell bakgrund, annan religion? Har vi kön? Har vi spridning i ålder? Har vi? Mm. Och tittar vi i en förening, så ofta är det inte så. Det är ganska smalt. Mm. Hur kan den politiska styrningen, jag menar det finns lokalt aktivitetsstöd och det finns statligt stöd, och så här, hur kan det styras hårdare och ställas tuffare krav på inkludering? Mm, men precis som du är inne på, vi har jobbat ganska mycket mot jämställdhetsfrågorna när det gäller vad stöd ska gå till, och det är många kommuner som också aktivt jobbar med de frågorna. Jag tror att man måste bredda där och se alla de här olika diskrimineringsgrunderna, eller vad vi ska säga, att söka inkludera fler. Och vi vet också, precis som du säger, det är mycket uppsökande verksamhet som behövs. Det är så enkelt för någon att säga, nu startar vi den här verksamheten, det kommer ingen, då behöver vi inte ha den, det finns ingen som vill vara delaktig. Och jag tror att man behöver jobba lika mycket mot liksom unga flickor i utsatta områden med uppsökande verksamhet som man kanske måste göra med personer med funktionsnedsättning. Mm. Och, det är ju såklart en utmaning, men jag tycker att det är ett politiskt ansvar att se, att vilja inkludera alla. Jag har varit kommunpolitiker tidigare och vi har jobbat, men man skulle kunna göra så mycket mer. Mm. Och jag tror också just det här att man måste lite bestämma sig i föreningen. Vilka är alla nu? För säger vi alla, då missar vi alla. Mm. Men man måste precis säga, nu är alla de här. Mm. Och så är det det man jobbar mot och sen så tar man nästa steg. För jag tror att just där knäcker man koden för en diskrimineringsgrund, då är det mycket lättare att knäcka den för de andra. För då vet man processen på något vis. Mm. Mm, så är det säkert. Och jag tänker att idrotts-Sverige behöver ju få upp sin kunskapsnivå och förståelsenivå. För mig som politiker, så det är en del, det är rättsperspektivet, att man ska ha möjlighet. Men det är också hela både fysisk och psykisk ohälsa. Ja. Alltså vi vet ju att vara aktiv får oss att må bättre. Och vi vet att siffrorna för grupper med personer med funktionsnedsättning inte är bra. Mm. Vi har ett jättestort jobb att göra också för att människor ska må bra. Mm. Och många tänker då på att ja, men då ska man kunna tävla. Det är väldigt få i Sverige som utövar idrott som tävlar på en hög nivå. Mm. De absolut flesta gör det för att träna och kanske spela lite matcher. Mm. Och där måste man också få ett synsätt om att det kanske inte alltid handlar om att man ska tävla i olika grenar och att det är det. Utan att få möjlighet att utöva fysisk aktivitet. Tillsammans med andra, i en förening, så att man känner delaktighet. Mm. För det är också en del av idrottsrörelsen. Mm. Ja, men väldigt mycket skulle jag tro. Alltså att de flesta vill göra det för att man tycker att det är kul. Mm. Sen mår man bra, det är en sidoeffekt av det. Det kanske inte är det främsta att man går dit. Nu går jag dit för att ta lite
Ur lite folkhälsoperspektiv så är det bra om jag tränar. Så tänker inte jag. Jag tror det är få som tänker så. Utan man gör så här, det här tycker jag är roligt. Men det är ett politiskt incitament. Ja. Det är ett politiskt incitament att man också ser det som en parameter. Ja. Vi kommer få en mer välmående befolkning. Mm. Det är ett värde politiskt. Mm. När vi för fram våra krav och förslag så märker vi också det du är inne på nu. Att det liksom är lite silos. Det är lite stuprör. De potentiella samhällsvinsterna finns på ett konto så att säga, och idrotten och det, skälet till varför man idrottar på ett annat. Hur ska man kunna få det här att lira ihop bättre? Mm. I grunden tror jag det handlar om kunskap. Alltså vi behöver öka kunskapen brett i samhället för de här frågorna. Jag tror det finns en vinst på ett sätt i att det finns olika, alltså alla verksamheter behöver jobba med de här frågorna. Alla myndigheter behöver förstå att det finns utmaningar. Alla kommuner, alla idrottsföreningar. Men jag tänker att ni har en jätteviktig roll att fylla, att vara den övergripande kunskapsbasen. Också opinionsbildaren och alla de funktioner som så viktigt behövs för att lyfta frågorna. Och sen så behöver det också bli en politisk diskussion. I alla partier, för där vill jag någonstans vara så här, det är ju jättebra att mitt parti tycker att lika rätt är viktigt, men eftersom det ska genomsyra hela samhället så behöver alla vara överens om att det här är grundläggande. Vi måste jobba för de här frågorna. Och det handlar såklart om prioriteringar, men jag är beredd att driva det här ganska hårt för att få upp det på den politiska agendan, för att det är en rättighetsfråga och det är minst lika viktigt att kommunpolitikerna ute i Sverige förstår det. För det är de som sitter på idrottsanläggningarna, det är de som fördelar halvtiderna och det är de som har väldigt mycket kommunala medel att fördela ut till idrotten. Så det är ett jobb att göra och jag tar ofta de samtalen när jag är ute. Jag har tidigare också jobbat på en kultur- och fritidsförvaltning med idrottsanläggningar kommunalt och suttit och fördelat halvtider och vet vilken utmaning det är. Men det är klart att man måste ibland tänka att man måste förfördela för att vissa ska faktiskt få möjlighet. En viktig arena för att komma i kontakt med idrott och lusten att röra på sig och idrotta är ju skolan. Vi ska lyssna på de utmaningar som kan finnas inom skolan för den som har funktionsnedsättning. Hej, jag heter Nicolina Pernheim och jag är en blind landslagsjudoka. Jag har kontakt med en hel del barn som har synnedsättning eller blindhet och jag blir jag är väldigt ledsen när jag ser att det inte har hänt så mycket sedan jag gick i grundskolan. För bara någon månad sedan så fick jag ett telefonsamtal från en blind 12-årig tjej som var väldigt ledsen för att hon inte fick lov att vara med på idrottsdagen. För hon skulle ha orientering och skolan kunde inte anpassa det för henne. Så hon blev tillsagd att det var nog bäst att hon var hemma den dagen. Vad tänker ni göra åt det här så inte det här återkommer igen och igen och igen? Ja, Emma, vad säger du? Jag får rysningar på hela kroppen. Alltså, på riktigt blir väldigt illa berörd. Jag kan ju bara gå tillbaka till min egen skolgång där vi hade en kille som fick vara med. Och hur mycket det betydde för honom. Och för er andra. Och för oss andra, men också hur, ja, precis, och för min bild av det här, mitt första möte. Och det är inte svårt. Alltså, jag är helt övertygad om att om man inte har möjlighet att det finns någon liksom personal eller någon som kan hjälpa, det är garanterat någon klasskamrat som kan tänka sig att finnas där för att hjälpa den här tjejen som inte fick vara med. Och hur kan man som vuxen säga det? Alltså alla filmerna har varit väldigt bra, men det här det tog verkligen, för att det är helt sjukt. Och jag tycker också så här, det som också det här ger uttryck för, jag har hört de här historierna själv, jag har själv varit utsatt för precis samma sak i min skolgång, det är ju det här att man som en person med funktionsnedsättning så finner du dig i det. Du är så van, redan där börjar man undergräva en persons självkänsla. Och vad gör det i långa loppet med den här människan som sen förväntas man att man ska ut i arbetet och prestera i arbetslivet och prestera om man ska vara en del av och kunna massa saker när man redan här blir så tydligt du får inte vara med. Vem ska vi ställa krav på då? Och hur ska kraven formuleras för att det här inte ska
ska få hända? Nej, men jag tror att det är flera delar. Jag tycker att Emma liksom tar de här puckarna väldigt bra och har ambitionen att jobba med det, och det uppskattar jag verkligen. Sen så tror jag vi måste ju också visa upp de här personerna. Det måste få synas i olika mediala sammanhang där man faktiskt också kan se att jag som Åsa, när jag vaknar på morgonen, så jag tänker ju aldrig så här, jaha, nu har jag bara en arm och ett ben idag också. Nu ska vi se hur vi ska hantera den här dagen med det här. Så är det ju inte, utan jag är så här, vad ska jag ha till middag, och så ska jag ha det mötet, och så måste jag ha med mig de där sakerna, och det där får jag inte glömma, och den ska jag ringa. Precis som alla andra. Mm. Det är ju där jag är. Sen är det att ha en funktionsnedsättning, ett rörelsehinder som jag har, det är som att vara ständig småbarnsmorsa. Mm. Det är ju så, det är ju alltid något som går sönder. Va? Man måste åka till färdtjänst eller åka till hjälpmedelscentralen och byta något, och protesen går sönder. Så att det är ju en beredskap hela tiden som man har på ett annat sätt, en alert. Så. Men jag tror att genom att visa upp att jag finns, jag är precis som dig, jag tar mitt ansvar som människa, men vi måste få den här, det är klart att alla är välkomna. Mm. Fast jag ser ju även bland mina kompisar några som är, de är inte vana. Det är inte så att de är knäppa i huvudet eller att de inte vill, men de är inte vana när man träffar en person med en annan etnicitet eller som beter sig konstigt, de går en omväg, eller därför att man inte är van. Mm. Vad kan politiken ställa för krav på? Var hamnar det här rent politiskt? Alltså skolan har väl en skyldighet att erbjuda, precis som man erbjuder alla andra ämnen. Ja, alltså, självklart. Alltså, det får inte gå till. Alltså, det känns helt orimligt. Det enskilda fallet kan jag ju såklart, jag har ingen aning om vad det är för lärare, vad det finns för rektor, vad det är för skola. System på systemnivå. Jag tycker det är ganska tydligt att skolan finns till för alla elever och ska ge förutsättningar för alla elever. Och det är väl bra, precis som Åsa säger, vi ska uppmärksamma det här. För det är en sak att jag står och pratar om det här, men det blir så mycket mer verkligt om vi också kan berätta och låta personer som själva har varit utsatta få berätta sin berättelse. Och det utrymmet kan jag också, jag kan använda min plattform för att också lyfta berättelser. För jag tror att det är så många som inte ens har tänkt tanken att det skulle kunna gå till så. Man tar det för givet, alltså att man tänker inte, man själv har inte varit i den situationen. Det berörde mig så illa, och det får absolut inte gå till på det sättet. Ta ett annat ämne. Ta matten. Mm. Säger så här, du kunde inte de där talen. Mm. Men vet du vad, gör så här. Gå hem och klura lite så ska du se att det löser sig. Mm. Ingen skulle acceptera det. Och föräldrarna skulle absolut inte acceptera det. Men både de här barnen och föräldrarna, man har redan resignerat på något sätt. Och där tror jag att politiken har en viktig roll att säga någonstans att det är inte okej. Nej. Alltså, vi behöver ändra mindset. Mm. Det här är inte okej. Mm. Fysisk aktivitet innebär inte att alla kan ta oskuld. Det här innebär att alla ska ha möjlighet att faktiskt få känna rörelseglädje. Vara en del av den gemenskapen. Mm. Alltså det är fruktansvärt vittnesbild. Men återigen vill jag återkomma till det du började med, att berätta om din upplevelse där med bollen som lät. Mm. Därför att det var ju ärligt talat inte bara bra för den som var tvungen att höra bollen, utan för alla som var med i det sammanhanget. Och det är ju... Och extremt, vad kostar en pingla? 3,50 att stoppa in en, så är det klart. Alltså det är ju jätteliten, just i det här fallet såklart. Ja, precis. Utmaningen är ju oerhört olika beroende på vad det är. Men nej, och jag bär verkligen med mig den. Och jag vet, när jag träffar på den här personen i vuxen ålder, så brukar jag tänka på det där. Och veta hur mycket glädje det gav oss att vi tillsammans faktiskt kunde. Mm. Vilket också gjorde honom till en av oss. Mm. Det var liksom en normalisering någonstans. Mm. Det var en självklarhet. Mm. Tack Emma för att du kom hit och pratade parasport. Jag tycker vi har berört väldigt många sådana här grundbultsfrågor som löser andra frågor för att vi ska kunna få mer parasport i Sverige. Spännande. Jag är jättetacksam för att ni gör det initiativet, för ert arbete, men också för att jag fick vara här för här idag. Det är så viktiga frågor. Alltså, hela mitt varför jag är politiker handlar ju om allas lika rätt. Och det här är verkligen en del i det. Mm. För att jag själv vet hur mycket idrotten har gett mig under mitt liv, så vill jag att andra också ska få vara en del av den rörelsen. Mm. Tack.